Kaya sa yan, the first are yung quadraringsregel, the andra quadraringsregel, then trejar at multiply sa rin. So, we bar yung the first ta. Pero 2x i kwadrat. Adar amad. 2 multiply sa rin 2x. Adar am. Multiply sa rin et. Yan tuligan. Tingte. At yung skavisa alting. Adar amad et upay tulfo. Adar amad. The are yung plus imbalance, so there ingen negative sama krongligt eller ingen parenteser som vi tänker då. Vi behöver tänka. Så har vi x upphöjt till 2 nu då, och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 2, och därmed 2 upphöjt till 2. Och sen har vi den här nu då, negativ. X som vi ska multiplicera in, så vi har negativ 5x upphöjt till 2, så det här med 13 x är lika med 0. Så får vi 4 x upphöjt till 2. Och därmed 4 x. Och därmed 1. Och därmed x upphöjt till 2. Och därmed 4 x. Och därmed 4. Så tar vi med 5 x upphöjt till 2. Så tar vi med 13 x är lika med. Då den och den och den är 0. Och sen har jag 8x. Så tar jag med 13x. Och där är med. Vi har ju den och den. Så har vi 5 är lika med 0. Om vi så tar jag båda led med 5 nu då. Det är 0. Så har vi negativ 5x är lika med negativ. Dividerar vi båda led med negativ 5 så har vi x är lika med 5.